Hon har liksom batteri för varje plats. Det är fullt på mig, det hade inte uppvågat bara. Nej, idag skulle vi inte ta honom igen. Nu sticker jag. Det är inte en kvadratcentimeter eller någonting. Jag försökte mycket klippa på en liten smink. Jag kommer ihåg mig ta efter en tavla på det här. Мы сейчас находимся в одном кафе, где выставлены картины шведского живописца. Имя автора этого, автор этих полотен, Карл Маркус. Я не дискал фильма Бора Товлар. Финт. О, где она? Не, упе финс инген Товлар. Du har varit uppe på tippen. Har du varit i källaren också? Tack så mycket. Hej då. Hej då. Gick det bra? Ja, det gick bra. Du tar ingenting på mig? Nej. Вот сейчас мы вышли на улицу с этого кафе, я покажу внешний вид этого кафе.